Lyssna nu jävligt noga va. Ni är alla färskingar här va. Men jag antar att ni alla har en pistol. Ja. Ja. Bra. Vi ska ingripa på Original Outlaws. De kör runt i muskelbilar. Vet alla vilka det är? De som är misstänkta är Sven Aronsson, Carl Flink och Hjalmar Brink. Sen Mattias Svensson också. De är misstänkta för kidnappning och tortyr. De ska gripas med alla möjliga medel. Ser ni dem så är det dragna Sig Sauers. Ingen jävla hej, vill du snälla kliva ur bilen? Utan det är håll käften och kliva ur bilen omedelbart va? Kan ni det? Bra. Ja, visst. Det är jättebra. Det är allt ni behöver veta just nu. Det är allvarliga brott. Vi kommer jaga ner dem. Vi har sett en bil vid deras klubblokal. Helt enkelt. Så. Bra. Just det. Så är det. Jättebra. Vi börjar där. Så vi åker till lokalen. Ni kör upp. Längst fram. Sätt följer med er också. Eller förresten, först åker ni och byter till förstärkningsvänster. Det är det första ni gör. Sen så leder Seth, jag vill att du leder en ingripande insats mot klubbhuset, så slår vi till där. Yes. Yep. Se om du kan få husrannsakan för personsök är beviljat. Se om du kan lösa en nyckel för det. Har vi någon som utför triangulering just nu? Inte just nu, vi kommer påbörja det strax. Så att du leder det här gänget, ni kör det. Yep. Bra. Toppen. Då åker vi två bilar upp helt enkelt. Jag tycker ni kör... Ja, det kan ni göra. Eller, åk till station först, byta om. Sen så söker ni efter person där. Okay. Men bara personsök, va? Ja, inget annat. Nej, bra. Lycka till. Nej, för fan. Vi gör så här, Per, åk med Seth, Milo, om du vill triangulera, då har du tre bilar Seth. Japp. Bra. Jag kommer till Sanderstationen så jag får hämta min bil. Ja, men ni kör dit. Jag kommer sätta mig i en helikopter. Underlätta det. Ja, men då sägs vi på Sandy. Ja, ja. Jävlar, ska vi ta dem. Nu har vi folk. Upp på dig, ja, ta hand om det. Ta hand om det. Bilen backar ut. Bilen backar ut. Det är ett rätt efter snabbt. Kom igen. Ja, bilen drar därifrån. Jag vill ha en enhet som hugger på det där. Det är hugger Andersson. Kom även det är en snabb bil. Tolstaren. Det räcker med en. Ni andra kollar läget. Det är tre följer efter. Kom. Den stannar, gör den. Den stannar. Övervåning i huset tomt. Ser ut att vara två i bilen. Säkra båda personer. Handfängsla. Skjut dem. Ja, alltså, ni måste ingripa snabbare va? Det är inget dialogsamtal där. Grip dem. De drar. Jag sa ju åt er för helvete. Varför gör ni aldrig som ni blir tillsagda? Jag vill inte ha några jävla dialogpoliser på mina insatser. Fram med en pistol och säg åt dem att hålla käften och få ut dem i bilen. Ska det vara så jävla svårt? De stannar till igen, ungefär crossbanan. Ja. De är i crossbanan fortfarande alltså. Stanna bakom en traktor. Fängsla och skjut dem. Ja. Vi behöver fler här vid crossbanan. Kan vi få någon till? De drar igen. Ja. Är det något resultat vid huset, frågans? Ja, negativt. Bra, packa ihop och så tar vi de här jävlarna som jag jagar här med helikoptern. Det är en snabb bil det här, var beredd på det. Lafayette Blanco-vägen. Ja, in mot stan.
Jag vill ha en regplåt på den här bilen omedelbart. Har vi det? Eller säg inte att ni inte har det. Träff Sven Aronssons telefon. Södlig riktning på vägen från Outlaws lokal. Ja, det är de. Då bekräftar det att Sven Aronsson är i bilen. Visuellt på en man som pratar i telefonen. Tack! Jag kör vi Outlaws lokalerna nu. Ja, ta hand om det då. Då tar ni den in i bilen. Det vi vänder och åker tillbaka. Ja, vi har två bilar på den här svarta som vi jagar här. Släpp inte den. De ska gripas båda två alltså. Yes. Har vi efterfyllit på en ifrån Outlaws? Hur många är ni på den där sätt? Två enheter på den. Bra, ni är jakt två, vi är jakt ett. Jakt ett har en väldigt snabb bil. Ja, Andersson kommer med Polestaren för information. Jättebra, då är Andersson ledfordon jakt ett. Du som har visuell polisbil där nere får uppdatera. Jag är oerhört inte visuell. Jakt 2 södergående La Fenta Blanca. Ja, jakt 1 uppe på gamla, vid gamla försäkringen. Radiobilen där nere måste ta över kommunikation när det är tunnlar, ja. Va? Ja. Kör förbi, ja, det är fordonet vi efterföljer på Bjucka här, står som ägare Frank Larsson. Bra. Ja, det är hög sannolikhet och vi tror att någon är Sven och någon är den här bilen. Är det? Just det. Ja, det är taget. Dessvärre tappade vi visuellt nu i Grove Street. Ja, han kör upp mot Stark Industri igen. Ja, det stämmer. Vi har visuellt igen. Taget. Gör så här, efterlys Frank Larsson misstänkt för grov vårdslöshet. Han kör in vid den här korvkiosken där, gränden, bakom Stark Industri. Ja, jag får gå ner mot Bergstad. Ja, han fortsätter ner där. Mot, han är nere i grovslit igen. På väg mot soptippen. Fortsätter mot marinan. Färgglada skylten. Upp mot, ja... Han kör här, helikopter är efter. Fortsätter förbi den här jävla styling-skiten upp norrut. Första höger, parkeringshuset bredvid röda. Gömmer sig i parkeringshuset någonstans. Parkeringshuset mitt emot, andra sidan motorvägen från röda parkeringshuset. Har inte sett han kör ut. Det är taget, vi är på G-bruka. Ja, snabbt som fan. Jag kan ha missat honom alltså. Ja, jag är kvar på 7000 nu, söderförgående. Ja, jag lyser på parkeringshus här. Jag har inte sett han åka. Han kan ha kört ut alltså. I så fall har vi tappat han. Nej, vi har visuell. Han stannar kvar. Han kommer ut nu. Just det, den lilla jäveln. Ja. Ja. Då blir det motorväg här nu. Har vi Polstjärnan med här? Fortsätt och tack. Jag är Andersson. Han vill inte svara i telefon. Ja. Jag tror precis Polstjärnan lämnar polisstationen där. Kom. Bra, bra, bra. Under motorvägen. Du måste hänga med radiobilen. Jag har inte visuell parkväll. Ja, vi har visuell i dagsläget där. Bara fortsätter. Ja, jag ser. Kommer du ut när du bör ha visuell nu? Ja. Behöver ni postar i jakten? Ja, vi vill ha Polstjärnan här. Ja, vi är ute på rull och jag har det. Ja, du låter jävligt pigg. Ja, förlåt, jag gästade precis. Vi är ute på rull nu. Vart behövs vi? Jag tror Per är också ute med en. Kör. Per har ingen nyckel till någon. Okej. I jakt 1 är det då som ni ska på. Vi borta vid Kingman Styling. Ja, styling. Vilken frekvens? 3, hej. 3. Det är taget. Ja. Det blir, han kör in mot torget igen. Ni möter han där. Ska se, norrut vid gamla härds ungefär. Fortsätter norrut här. Ska vi se. Han åker in i parkeringshuset Slackgropen.
Parkeringshuset slaktgropen senaste. Jag har inte visuell. Jag kommer kolla sjukhuset om man kommer ut där. Inte visuell. Första garaget. Ja, jag har tappat. Vi kommer behöva avbryta jakten här på grund av kollision. Jaha. Har jag kontakt med Polstjärnan? Videberg har vi kontakt. På Vinterbro finns det skatt. Ja, hej. Vad kul att ni kunde komma. Träff Sven Aronssons telefon. Höjd med soptippen, motorvägen leder mot röda bron och blåa bron. Ja, det är troligtvis Sven Aronsson i bilen här med Frank. Alltså, det måste bli mycket bättre på häng. Jag kan inte hänga med i tunnlarna, va? Jag kan inte flyga in i en tunnel. Den där bilen gör dock 270, så att vi har lite svårt på marken också. Ja, just det. Ja, det gäller ut för förbindelsebro. Ja, du hörs. Underbart, tack för det. Jag får gå söderut där vi skjutbanan, så du vet. Ja. Alltså, det är ju inte svårt att få bort en helikopter i tunnlarna liksom. Vi kan liksom inte flyga efter. Ska se här. Ja, det var inte så snyggt det där. Jag ska se här. Där. Eller var du som lämnade stationen alldeles nyss kom? Ja, Frank på skilsmästa. Ja, hallå. Är du på skilsmästa? Okay. Då vet jag. Jag behöver väl de som är på saken. Ja. Fan, du, vart har du bilen någonstans? Fortsatt träff på Sven Aronsson, industriområde, skjutbanan, röjt med L-Ranch och Boulevard. Ja, alltså, din bil färdas vårdslös runt i stan, så in i helvete. Jag misstänker att det är kriminella individer som sitter i den. Varför misstänker du det? Jag vill att ni kontinuerligt uppdaterar. Ja, det har jag goda skäl att göra. Vi behöver veta vart den här bilen är. Hur ska jag veta det? Alltså, jag är i Åre. Ja, du är i Åre. Japp. Ja, fan va. Ja, vad gör du där då? Ja, vad brukar man göra här? Ja, det beror ju på. Ja, men jag tänker, du kan få gissa det, tänker jag bara helt enkelt. Är det mycket snö och så? Ja, så vi säga. Vad är vädret i år just nu? Nej, alltså, så att det är alltså, perfekt för det som man gör här uppe, skulle du nog säga. Perfekt för det man gör här uppe. Ja, så är det. Ja, växande perfekt väder blandat med ölskum och sånt. Går norrut upp mot Oliver. Var det någonting du vill eller? Ja, jag vill att du kommer in till stationen omedelbart. Du får ta nästa. Varför då? Ja, du kallar till ett förhör. Angående. Ja, det får du reda på när du kommer hit. Kom hit så fort. Ja, men jag är jättenåkig inte förhör, Björka, så att du kan sätta mig i fängelse. Ja, vi kommer att vänta på vägen. Jättegärna göra det. Ja, det jävla idioter alltså. Så jävla järndörd in. Alltså hur ofta fungerar det här för er? Va? Ta er in på, du ska in på förhör. Har vi tappat den första fordonet kom? Ja, och så går in lite alltså, anledning till det överhuvudtaget liksom. Nej, vi har visst ibland gör vi det. Fortfarande vid oljefältet där på vägen ner till. Kan du ge mig en god anledning till varför jag skulle överväga och komma in till förhör? Ja, så det jag undrar är varför du inte är särskilt orolig över din bil? Från det jag tror att det är vid oljefältet är en blå liten skitbil. Jag har precis förklarat. Ja, det stämmer bra. Mottagit, vad händer med höga sittaktor? Inget skäl till att jag sa det var oroligt. Senaste så tappar de sikta vid slaktgropen. Jag har precis sagt att polisen misstänker att det sitter kriminella individer. Ja, men det påstår ju ni att vi alla är i Outlaw, så att jag menar, vad är grejen? Nej. Ja, tråkigt. Det blir ingen förhör, så du kan ta alltså McDonald's break där alltså nu. Dra åt helvete med dig. Ja. Blåa och röda bron. Höjd med soptippen. Vi behöver en tillning enhet precis mellan Wade och Göte på bron eller motorvägen. Ja, vi är bålen är på väg mot det området. Vi fortsätter västgående. Jag är med i det här bil 3.
Blomkast stöttar dig fram. Ska boxa in i fram. Viker av ner mot vattenstaden. Vi är på Bastibron, det är tomt här. Kom. Ja, de åker nytt härifrån. Jag åker allt på där. Stående tjänst, ska man ha med. Och det är enhet fortfarande standby uppe vid outlet-lokalen. Ja, ansluter något vettigt. Fortvinna till anslutet, kom. Eller assistera på Challenger. Ja, befäl på tal beslut nu. Det blir dags att försöka göra någon manöver som står på bilen. Eller vi bara ska fortsätta följa efter. Stort Challenger på väg på att ställa mot vägen. Stående genom Kinderbännisen. Gick av. Har vi Polestar på Challenger, kom? Negativt bötes, kom. Behövs det, kom. Nej, datorn hänger igen, håller igen. Det är ingen fara. Taget. Träff Frank Larssons telefon. Höjt med Stora Bankersgatan. Ja, vi har koll på den här, Milo. Du kan uppta radiokommunikation när vi tappar på den. Jag upprepar, ska vi försöka trycka till bollen när läget finns då? Notera min vänster, varsågod. Avvakta de krockarna och förr eller senare ska vi se den. Jag uppfattar att jag följer efter. Vet du vem som är för? Är det två personer i bollen? Väldigt svårt att se, det är extremt tona där ute på den kom. Taget. Vi hade behövt ta reda på det först så vi vet om det hur mycket vi ska jaga om de stannar. Ja, vi hade nog behövt en enhet framför som då kan sitta in, för jag tror inte framrutan är så värst tona. Okej, Polestan, kan du lösa det? Information är första blåa bilen vi jagat och hoppar en med den personen in i den svarta bollen kom. De misstänkte då var det Svenne Aronsson kom. Tack. Har vi någon vetskap vart den där blåa bilen har tagit vägen nu kom? Blåa bilen står i ett garage och förare hoppade in i den svarta bollen. Ja, ingrip där och konfrontera. Vi har inte något släpp, så du måste släppa förbi mig. Jag måste, ja, kör förbi min vänster, det är jag. Tack för det, tack för det. Åh, jävlar. Adrian, är du oskad? Hallå, det var inte jag som körde in, så jag är okej. Vi är okej. Ja, det är Maggi, jag är det. Ja. Jag är just nu på kullen bakom verkstaden AB. Ja, jag vill inte se några fula jävla krockar eller några tacklingar här. Det är inte beordrat, utan vi följer efter och vi griper dem. Gör vi. Ja, det är ja, jag ligger som en böld i röven på dem. Ja, jag är såna inte roliga. Andersson, får ni så många har ni i bilfrågan? Vi ser ut som centralen uppe på station. Vi kommer ut på baksidan på polisstation. Jakten på Polen, det vill säga. Hur går det på Challengern, kom? D2, fortsatt jakt norrgående, Howick Avenue. Korrigering Alto Street. Ja, tack för det. Och uppdatera väsentligheter. Slut. D2 mottaget, slutkom. Andersson från D2, repeterar hur många är ni i bilfrågan ska? Ja, Leo. Klart. Vi behöver en till på bålen här. Jag tror det är bara jag och Aldén i varsin bil kom.
Och ja, kom till bålen då. Vi är i hamnen, Mace Bank. White kommer behöva ta en 2 minuters trafslut. Ja, det är helt okej. Ja, kan du uppdatera position där, Abuse Gekko? Motorvägen, vi rör oss mot Marina nu. Hamnen, helikopter, hamnen här. Är vi. Kör efter, kör efter. Säg vart han kör, säg vart han kör. Sväng vänster och norrgående återigen. Hoppas att åt han slutar efter sjukhuset. Fart ut. Svänger där efter vänster, gamla mekanometer. Ja, bra, kör runt, vi är nere i hamnen här. Det kan bli till fots och ett bad här. Ja, han kör ner, okej, okay, bilen upp och ner, bilen upp och ner. En person hoppar ut passagerarsidan. Personen hoppar i vattnet. Hoppar i vattnet. Det är 2 personer, båda simmar. Ja, passageraren är intressant, han simmar till andra sidan. Ja, föraren är kvar i närheten av bilen under bryggan, såg det ut som. Ja, MC kör jag precis åt det hållet båda, där. Båda har simmat nu till andra sidan. Ja, bra. Jag kör över där till andra sidan. MC... Marocken. Marocken som precis sökte med någonting intressant där. Lägg av med det, klart ut. Ja, var återfinner hon säkert. Ja, de var ju där borta på andra sidan. Ja, de är vid båtutbyggningen, kan man säga. En av dem springer längs med huset. Det är en i västra fortfarande. Han simmar upp mot... fan, han simmar mot. Han simmar upp mot stone. Ja, jag är i andra sidan huset. Jag har en person som springer bland husen. Han klättrar ut med den. Per kommer att försöka hitta han som simmar på andra sidan. Personen ska vara här inne med mig. Ja, sorry. Vart är det? Ja, vi är bland en massa jävla hus i båtuthyrningen. Ja, jag är också där. Kan ja, han sprang in bland ett jävla hus. Vi har inte helikopter, vi... Bakom oss en del, bakom oss en del. Han sprang ut igen, bakom oss. Ja, jag såg. Tillhygge i handen, tillhygge i handen. Han rör sig då riktning mot stranden. Har du syn på något sätt? Ja, han är till vänster där. Ja, personen tar upp telefon och skriker på hjälp. Rör sig ut norrgående, eller vad det nu blir. Ja. Ja, han är... Kom ut på vägen eller vad? Efter honom. Jag är polisbil efter honom. Han sprang in i gränden där. In i gränden, andra sidan. Pixel. Jag blockerar här. Ja, han fortsätter längre in i gränden. Hoppar ut på vägen på andra sidan. Vad tar du? Vad fan? Oj då. Ja, jag tror att han... Kolla vägen ifall han ligger på vägen. Alltså det där är så jävla desynk, så jävla trist alltså. Han slåss här. Ja, men ge han benet upp för helvete. Han är inne. Ja, vad fan. Jag har en idé här. Bilen står. Det alltid ska bli så här alltså. Hur är du okej? Ja, jag ska upp på taket då. Ja. Andersson, vet du vad ni vill säga? Ja, få ner han därifrån. Han är på taket. White åter i radio.
Sjukhus tänker jag. Kan bara söka igenom honom först. Ja, gör det. Vem är det? Jag har inte sökt igenom honom än, så jag vet inte. Jag var inte meningen att han skulle bli påkörd där. Det där är så här, hur disyn kan ibland förstöra vissa saker. Det förstör det förstör hela hans flykt liksom. Man ska köra in framför och sen så blir han disyn påkörd istället liksom. Sven Aronsson har vi här då? Ja. Ska vi se. Behöver du skjuts? Har du bil här? Ja, jag har bil. Bra, då kör jag dig dit. Knoppa in. Det är en av dem vi söker. Sven Aronsson är gripen. Han kommer föras till sjukhus. Vad fan? Lite höger än marocken. Ja, just det. Bra. Ja, men då har vi fortfarande en misstänkt. Va? Jag såg en senast i vattnet. Va? Han rör sig mot Circle K-macken. Ja, vi söker sin i helvete då. Ja, jo, det tror jag liksom. Men det är så här, man vill ju ändå... Det kände de misstänkt Frank Larssons telefon var avstängd. Grejen är den, de där grejerna alltså, han spelar ju såklart på att jag kör över honom då liksom. Men då bryter han jakten istället liksom. Så det blir ett annat. Det blir inte lika roligt liksom. Det är bara så här... Det är shit happens liksom. Det är klart att man fattar det liksom. Men det... Ja, det blir ju... D-Sync gör ju så här, och det blir så här svårt, för man vet ju inte på andra sidan vad som är D-Sync och inte liksom. I hans perspektiv så blir han brutalt överkörd. Han är förmodligen på motorhuven liksom. Där. I hans perspektiv liksom. Så det är ju skittrist alltså. Att det blir så där, men det är ju, ja, vad kan man göra? Har vi någon enhet som kan... Ja, men det är klart att han gör det. Det är klart, det får han ju göra liksom. Tycker han ska göra liksom. Så att det, ja, det är taget Felices enhet och Perekon. Ja. Det är bara synd liksom. Ja, har vi visuell på Challengern eller Franks bil där? Kom. Är det den jakten D2? Hur går det där? Nej, prova med Per. Har vi kontakt? Ja, kum. Ja, alltså Per Andersson. Korrekt. Har vi visuell med den andra där? Ja, vi. Vi har pågående jakt, så att vi håller på med det. Ja, det är taget. Slut. Ja, exakt. Det är så. Bra tryck på outlås nu alltså. Ah, spel kanske. Nej, men det är ju så. Det är så. Riktigt jävla kul alltså. Och det är sjuka att det kommer komma så... Det här scenariot... Det här började ju med en kidnappning den 7 mars liksom. Och det kommer ju inte sluta här. Så att det... Boxa enhet avslutar eftersök i hamnområdet. Sluka. Ja, det är kul att köra heli också. Försöker inte bara köra helikopter. Varför byter du bil liksom? Position Per.
Alltså vilken Per pratar du med? Ja, alltså Per Andersson, du är en annan Per. Lyssna. Ja, position på dig. Ja, västra början. Ja, okej. Okay. Där skulle han byta fil. Jag tänkte, nu byter jag fil. Det är lite svårt. Det är i ett scenario här. Nästa kapp. Ta över det. White avbryter trianguleringsförsöken efter flertalet misslyckade slut. Tack. Klockan där? Nej. Vad händer nu? Vad händer nu? Vad händer, Frågis? Samtala lite. Det är där läge att flippa tändningen där, hör du. Sen så kliver du bilen och flippar dig. Nej, det är ingen bra, hör du. Det är ingen bra lösning. Det är... Lite utan bara. Det är bilen. Pocka här, vi är alldeles i närheten av senaste positionen på Franke. Du åker dit, kom. Behöver du sjukvård? Nej! Helt säkert, det var en jävla smäll det där. Ja, då behöver du definitivt sjukvård. Nej, då behöver du sjukvård, eller? Var det en utmaning, eller? Eh? Nej, det var inte. Var lugnt nu. Kom ut nu för fan, Frank. Jag ska bara samla lite kraft här så jag går ut och knockar din jävla kollega där, tänker jag. Nej, men sluta nu alltså. Ja, det är lugnt. Ja, han utmanar mig alltså, det smäller nu. Jaha, nej, ja. Det kommer att smälla nu. Ja, 3, 2, 1, nu smäller. Noterat en bomb. Aj, vad fan! Nu ligger det, nu räcker det. Nej, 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 nej. Lägg ner den där, Frank. Lägg ner. Lägg ner. Jävla fitta! Lägg ner den! Lägg ner den! Ingen som har utmanat dig nu. Bra, Frank! Bra, Frank! Jättebra! Just det. Jocka griper. Vad vill ni? Jag griper han. Ja, du griper han. Ja. Ja. Har du skidorna i bilen eller? Ja, kan du lägga ner... Ja! Oj! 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 Vad fan! Aj, aj, aj! Aj! Aj, aj, aj! Fan! Fan, jag ligger under en bildörr. Vart är gärningspersonen? Han springer... Universitetet. Ja. Det är fullt efter här. Fan. Han springer in på skolområdet. Rätt rätt av han springer. Aj, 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 jävlar. Titta, han kommer tillbaka samma väg. Tillbaka samma väg. Jag har nog. Stå till det på. Nu Per uppe i varm. På trähandeln. Kommer du på med samma väg igen? Ja, du som är kvar där, ta hand om hans jävla bil. Är han på skolan? Ja, jag vet, han ska försöka lära sig lite bättre etikett för en gång skull. Jag täcker från pizzeria-hållet här vid skolan. Det är ingen västergående. Är det din jävel? Stanna nu för fan. Han kränker mig. Jävligt.
Aj, aj, aj. Nej, nej, nej. Fan, Jocke, du får ju slänga över hela... Ja, nu kör vi den här. Nu... Sitt still, ja, bra. Ja. Sitt på honom. Sitt på honom. Nu är det färdigt här. Bra, Jocke. Ja, just det. Fan. Ställ dig upp, du får inte dö. Du får inte kväll. Ställ dig upp. Vad sa du? Ja, ja, men jag behöver hjälp upp för helvete. Kom här, kom här. Ja, så, tack. Ja, just det. Aj, fan gör du egentligen? Ja, vi grip. Vad fan gör du? Du är gripen. Vi är från polisen. Ja. Nej. Ja. Ja, exakt. Ja. Här har du för polisen. Per Andersson. Ja. Vill du kolla på den? Kolla. Ah, fan. Är det någon som har ett jävla Alvedon för en elefant och plåster för en jätte... Elefant, sorry. Va? Ta ju fram elefant. Fan, hästdosen på den här feta jäveln alltså. Dricker jag någon GHB eller något? Ja, för alltså, vad fan, det är så mycket skit. Jag behöver det. Ja, jag vill inte ha... Vill inte ha de här jävla... Har du någon munk eller någon socker eller något? Nej, men du, det är att ta in mig. Va? Ja. Ja, jag har den här. Vad fan vill ni med egentligen? Brän. Ja. Vård. Utmanande ni passaten är. Så de har spelat ett år att Björka är tjock och nu får de äta upp det. Ja, men du släpper så utmanar inte mig. Vet du vad som hade varit ännu roligare i den här situationen? Vet du vad som hade varit ännu roligare i den här situationen där uppe vid bron eller? Om jag hade svängt vänster och han hade kört rätt in i dig. Ja, det hade gjort om jag stod där. Det är så klar för dig. Ja, tack för det. Tack. Det var snällt om det. Strafflindring. Ja, kan man slå sig ner någonstans här? Du hörde mig. Strafflinjen för vad då? Stammar. Fy fan, vad äcklig. Alltså jag trodde fan inte det var 12 år i huvudet, men du fick bekräftat det. Ja. Är det bara 12-åringen som fiser? Ja, i ansiktet på andra. Alltså, är det mitt fel att du ligger bredvid mig som en jävla flicka på picknick? Ja. Just det. Ah, han! Andersson från... Ja, vad fan, har du varit ute och busat ikväll då? Ja. Nej. Nej, nej, då har du kört bil. Vad fan, vad har du kört runt som för? Varför jag har kört runt för? Ja. Ska jag behöva svara till dig varför jag har kört bil? Varför stannar du inte när polisen vill att du gör det? Varför skulle jag vilja stanna för dig för? Ja, mig, mina kollegor. Behöver inte vara specifikt mig. Varför skulle jag stanna för dig för? Ja, alltså... Du har ju eskalerat det här, Frank, till den här nivån. Och jag har eskalerat det här? Ja, just det. Säger du det så? Just det. Ja, bra. Ja, det var du kliat färdigt på hakan. Ja, snart så. Ja, just det. Det är moppefjulorna som kliar, vet du. De kommer ut nu. Ja. Det verkar vara rätt person som sitter där i gräset. Smygfiser lite. Ja. Tacka ner nu, va? Ja, vi kör in till station. Så din kompärk var att hon sitter i gräs på moppefjol. Ja. Inte utvecklade så mycket med det här. Den som kom in jävligt klar. Det säger en hel del om det här, det är så klar för dig. Tack väl från Blockholm. Ja, jag svarar då, kom. Mm. Beslut om fordon, fråga Skam. Ja, det är, ta in till station och individen också, kom. Ja, det är bara att skicka in den bilen och bilarna där. Ja, då löser vi det. Ta ner bilen. Bra. Ja, vi kan, ska vi sätta han i min bil eller? Då har du som utskrivit från den här bilen. Ja, är han skyddsvisiterad? Det var inte det, men den kan man ta den. Ja, det är jag. Ja, Per lite. Ja, då kan vi göra en så. Då ska vi se, då kan vi resa dig upp här nu då. Jaha. Ja, så. Får du ställa dig mot biljäveln här då? Innan jag kollar så ska jag bara... Vad gör han där bak nu? Vad gör han? Stå kvar mot bilen. Kolla bort honom. Han har hans på att smaska för. Ja, vad fan det är. Du kan kolla mot benet. Ja, bara. Ska vi se. Så jag ser dig i rutan, Björka, din fet jävel. Vadå? Du har inte sett någonting, ska jag tala om för dig. Stå... Vad har vi här? Jävla fitta för. Jävla skräp du har på dig. Bro, skräp?
Mannar under soptunnan kanske. Vad fan är det här? Frips. Vad är det? Vad där? En sån också. Ja, just det. Vad är det för litet kretskort du har här? Ja, det är en ny datordel jag har köpt. Ja, vad är det för datordel? Hur fan ska jag veta det? Ser jag ut som en jävla IT-tekniker eller? Varför jag sa att min dator var sönder. Jag gick till en gubbe som sa att ja, men sätt i den här där. Jaha, sa jag. Det kommer säkert bli jättebra. Jaha. Var ska du sätta den? Ja. Men hur fan ska jag veta det? Jag får väl ta hjälp om någon till det, fattar du? Jaha. Klara är ju så här jävla datornördarna. Klara? Fan, det är mitt kretskort denna! Ja, men jag ville titta på det. Vi ska se här. Du kommer troligtvis få tillbaka det. Kuverten här, vad har du här? Är det de... Ska vi se. Ser ut som det ligger någonting i dem, eller? Nej, de sitter tomma. Jag ska bara se. Jag har en sån här kanelbulle med socker. Okej, men jag lägger lite sockersmulor där. Så det är en runda jävel, alltså. Allvarligt talat, alltså. Du måste ha en BMI som är alltså, skyhög, alltså. Nej, den är inte så farlig faktiskt. Det är... Du säger att du har en högre BMI än vad det bor människor på denna planet. Ja, men det är ju så att BMI, det är bara det är inte sanning i någonting. Det är bara inte på. Nej, klart. Nej, men det är bra, alltså. Absolut. Ja, nej, det är någon jävla... Det finns... Och sätter du bara en GoPro på din mage så kan du spana en halvtimme innan du kommer fram. Säger de där, eh? Det hade ju varit praktiskt, men problemet är ju då att ja, det finns ju fenomen som gör att solen går ner på ena stället tidigare än det andra. Vad är det här för jävla massor? Vad är det med saker du göra? Ja, det du får lära flötta dig då, för andra ord. Ja, det innebär att jag skulle se bakåt i tiden och det är jag inte intresserad av. Vi ser. Ja, då förtjänar du om vi Sven Aronsson i cellen. Beror du på att pilla dig bara? Vad fan håller du på med det bara? Ja, du har absolut inget ätbart på det. Vad beror det på? För det är någon som brukar på sig goda mackor så är det fan du, alltså. Följ med nu. Följ med. Ja, kom nu. Han kanske vill åka med din bil. Hoppas jag verkligen inte. Ja. Jag fattar att åka i den jävla bilen. Det ser ju bra. Fan störd ut. Nu ska vi se. Akta huvudet här så att du inte gör illa något intelligent. Det är svårt för att inte den kroppen, tänker jag. Ja. Alltså, vänta. Vad heter han? Han heter D2. Jag ska se. Mm. Ja. När jag kommer ut så ska jag spöa honom. Ska du spöa honom? Ja. Okej, varför då? För att han har ju tyken där borta, hör inte du det? Han har vad? Han är tyken där borta, sa jag. Han är tyk. Han är tyken där borta, sa jag. Jaha, ja, jag förstår inte vad du menar. Det är ju den där bilen där borta, den är skrot. Är den skrot? Ja, bilen är skrot. Är det inget kvar av bilen? Nej, den är helt manglad. Jaha, ja. Ja, men se till att vi behöver göra... Vi vill kolla... kör dit skiten. Ja, det är på väg. Ja, din bil verkar inte måste jävla bra, alltså. Nej. Vadå, inte min bil måste bra? Bra. Helt... Vad? Dossen är helt förstörd. Så, vi kör inte station nu med den här mannen. Fan, är det för en jävla bil? En jävla elbil här? Det här? Händerna? Det är ingen elbil, vadå? Den låter ju fan inget! Det är en Volvo V90. Ja, jag ska bara bilen ekonomi. Har du sett elmotorn här, eller? Nej, den där har jag inte. Nej, jag tycker det purrar ganska bra. Det är som en liten bengalisk katt som spinner där fram med en liten motor. Jävla fittor, alltså. Ja. Va? Ta din jävla kriminologbok och slå ihjäl med den, alltså. Ja, alltså, du kan ju tacka den, för det är därför du sitter här. Vadå tacka den? Alltså, tror du jag är glad av att sitta här, eller? Nej, du verkar inte vara så jävla glad, men du är också jävligt duktig på att se till. Det är därför jag ska ta den och slå ihjäl dig med den. Jaha, ja, okej. Just det. Du kanske borde öppna och läsa den istället. Du får kanske bara säga som att du inte vrider upp fettgardinerna du har över ögonen. Säger hon den, ja, alltså, jag säger inte så mycket, för att oavsett vad jag gör av dagen så kan jag fortfarande läsa. Fan inte.
Kan jag inte. Hur många böcker du läser i ditt liv? Det skit du i det så lever du längre. Ja, alltså, det finns nog ingen systematisk korrelation till min livslängd kopplad till om jag får veta det. Är det upp till dig att avgöra eller? Ja, men jag är ytterst delaktig. Men det är inte du som avgör det, eller hur? Vem är det som är det då? Skit du i det. Varför då? Vad jag säger det. Ja, men vem fan bryr sig om vad du säger? Men alltså, vem fan bryr sig om vad du säger? Ja, de flesta som jobbar här bland annat. Vänta du bara, så jag kommer hämta en nål så kommer jag spränga dig i luften. Med en nål? Ja. Okej, hur ska det gå till då? Implodera heter det. Din ja, jävla heliumballong. Får vi hoppas att lite intelligens och allmänbildning sprider sig till dig. Så. Jaha. Som vadå? Ja, som splitter såklart. Kom nu. Kolla på mig, jag är på dig. Så är tappen av näringskedjan. Du underbetalad jävla samhällsarbetare. Ja, absolut. Jävla fitt jävla. Ja, just det. Hur gammal är du? 43. Får du få med oss käften, fan. Ja, det är så. Ja, kom hit. I så fall. Hej, vad heter du? Benjamin. Följ mig, bjukar han för helvete. Åh, din jävla hamstermurs och trott helvete. Kolla, han dras till polisen. Han måste stanna här, det är skitbra. Ja. Just det. Ja. Vi ser. Har vi någon fin cell till honom? Ska vi ta... Tvåan, femma kanske. Ja, det är fem. Vem sitter det någon? Sitter det någon i femma? Nej, det gör det inte. Ja, nej, det är sviten. Det spar vi till andra. Vi tar tvåan här till dig då. Varsågod och kliv in. Bra. In längst in mot väggen. Oj, oj, oj. Vad fan, kört den. Ja, just det. Nu kommer jag lossa på de här små killarna som håller ihop dina händer här. Så. Stå kvar in mot väggen. Bra. Är du hungrig och törstig? Nej! Nej, okay. Då vill du inte ha mat alltså? Nej, hur tolkade du svaret? Men du kanske blir hungrig sen, eller hur? Ja, men då får jag servera frukost. Vi är ju inte någon jävla alltså, restaurang där man kan beställa mat hela tiden, va? Nej, det var en jävla tur för dig. Men Abba, då hade väl du fyllt upp hela lokalen? Din jävla gående flubbejävel. Vad hade jag fyllt upp lokalen med? Ditt fett, förmodligen. Mitt fett? Sprider sig som att öppna vattenkranen för fan. Vattenkran? Jag förstår inte den kopplingen. Inte den kopplingen, inte jag heller faktiskt. Vad menar du? Ingen av er som fattar den. Men vad har vatten med fett att göra? Alltså, stod inte du och skröt där ute hur jävla intelligent du var alldeles nyss? Det var inte skryt, det var ju fakta. Ja, men då tycker jag att det är så för att du kan se framför dig då om man öppnar en vattenkran och låter det liksom flyga ut över hela lokalen här. Ja, hur det ser ut. Ska alltså, du jämföra det när du lossar din jävla kevlarväst där? Just det, alltså... jag skulle göra... Briljanta idiot. Ja, men alltså, vad heter det nu, Frank, va? Det du pratar om kallas ju för fantasi. Ja. Just det. Ja. Fantasi är inget... Så svaret är du, ja. Nej. Det är korrekt, ja. Nej, alltså det är lite utan... Ja, alltså humaniora och den typen av ämne, det är alltså... Ja, jag vet inte vad ja, ska... Jag gillar inte de här orden du använder, alltså. Nej, jag förstår det. Men alltså, det låter ju spännande, gör det. Ja. Bra. Vi ska hämta en pyjamas till Anna också. Har vi någon fin... Har vi någon ledig? Jag kan läsa det. Sven hade de frågat till dig. Ja, jättebra. Just det. Nu ska vi se. Kan jag få svar på varför jag sitter här eller? Ja just det, du sitter ju här va. Ja, du kommer bli delgiven allting här när vi kommer till dig till förhöret då. Så undrar de varför, och så undrar polisen varför de aldrig vill liksom folk vill komma in på sina förhörerna. Ja, det är konstigt. Ja, det är många. Ah, vad konstigt. Ja, men alltså kommer ni in så slipper ni riskera livet på universitetet. Kommer in, var det ett hot eller? Nej, alltså din hot, eller? Nej, men din körning och allt det du gör är ju jävligt farligt det du håller på med. Va? Du riskerar ju både vårt liv och ditt. Du är samhällsfara överallt. Va? Du är samhällsfara överallt. Ja, okej. Okay. Ja. Bra. Ramlar du på någon så är det ju ett mordförsök. Ja, ska du ha. Ett mordförsök? Då är det mig. Ja, alltså för att det ska vara mordförsök måste det finnas ett uppsåt, och det du precis sa där är ju att ramla, det är ju en olycka.
Du kanske ska öppna den där boken jag pratade om innan du yttrar dig. Alltså jag tänker mer så här, alltså, va, med Tabba, du har ätit dig till din form, så har du planerat att bli så fet. Tabba, du inte vill sluta äta. Vet du vad? Du är planen att du har ätit dig fet, låtit dig bli fet, uh-huh, och utsätter andra för fara mot försök. Hur ska jag bevisa att det var min plan? För dina egna ord. Mina egna ord? Så du menar att mitt ätande utgör plan att liksom mörda någon? Ja, precis som att du håller mina mackor i, alltså säkert förvar i din mage. Jag vet logiken inte. Är likadan där, va? Vad ditt geni. Vad pratar du om? Exakt, hör mig. Just det. Ja, jävlar. Du säger att vi passar oss där, så han är smartare än vad man tror. Den här. Ja, det verkar så. Alltså. Ja, hallå, du hade frågor. Jag undrar bara varför jag är här. Senast jag var här så blev jag inte tillgängen med dig på 3 timmar, sen skulle jag lägga mig här och vänta till måndagen. Ja, jag tänkte fråga dig. Vi har ju lite vi behöver höra dig om. Hur är du, trött eller är du pigg och glad, eller hur ser det ut? Ja, alltså, jag ringde till polisstationen innan jag frågade om detta, va? Men det sa en idiotpär, han började skrika istället, va? Så fuck off, va? Ja, det var ju märkligt. Så jag ja. Kallar in någon så borde du redan... Ja, jag ska säga så här att du är då misstänkt för ett brott i ett gruppmål, va? Så att även om vi förhör det här så är det inte säkert att du kan få din påföljd verkställd. Det är en omfattande förundersökning som har bedrivits, så att vi kommer initialt, om du vill, kan vi höra dig ikväll. Vi kan ta allt på en gång imorgon. Nej, jag börjar nu ikväll, va? Ja, men jättebra. Men då... Då börjar vi så, och vi ska bara säga, så jag kommer börja, jag tror vi börjar med det som går snabbast här, så att jag ska fördela ut resurserna, så kommer jag alldeles strax. Vad jag slipper vänta, idioter sa att man ska gå en annan dag. Ja, nej, men vi försöker snabba på här. Sen undrar jag varför i helvete du kastar dig framför min bil. Jag kastar! Är du sjuk i huvudet? Fan, jag springer där i min vanliga lilla urna, så kommer du din feta jävel och så fan fett på din jävla bad, alltså, så tog upp gasen. Ja, alltså, jag körde in... rätt på mig. Jag körde in framför dig, sen så... Nej! Nej. Körde för fan rätt på mig på häften. Häften, jag åt hela häften. Okay. Jag är lack och slog på din bil, sen kommer sätta mig där, men det är en annan femma, alltså. Okej. Okay. Har du fått betala läkarkostnaderna för det? Stämmer. Okej. Okay. Polismyndigheten kommer... jämka dem åt dig i så fall. Vad sa du? Hon har från Elvira. Ja, vi kommer tillskriva det att polismyndigheten betalar för den vården. Det måste vara någon rutin bland er poliser. Alltså, nej, att det kan vara så pass nära som man kör punnen. Nej, ja, alltså, jag vet inte. Spring inte nästa gång så blir det lättare. Ja. Nostral, tack som fan för dina 6 månader! Bra, hörni, vi har 2 stycken gripna poliser som var med här. Vi jagar ingenting mer just nu, som jag förstår det. Vill att samtliga kommer in till station för en snabb brief och resursfördelning här vidare under kvällens slut.